11.47 i matte 1A. Och 11.58 i matte 1B. Matte 1B ser vux. Matte 1C. Ja, nästan alla. Likadant här. Okej, vad säger den? Anna sprang 100 meter. Vi skriver där. 100 meter. På, vad står det här? 14,76 sekunder. Så. Belinda sprang 2 tiondelar snabbare. Vilken var Belindas tid? Har jag Ada då? Belindas. Belinda. Skriver jag här. Så har vi. Det måste vara 14,76. Snabbare betyder mindre tid. Så har jag 2 tiondelar. Så har jag subtraherar vi 0,2 tiondelar. 0,2. Så är det. Så sätter jag nolla där. Så har vi 14,56. Om ni vill visa, om ni vill visa för de som har som är mer van med vertikal lösning, så har jag 0,20 där, så 6, 5, 14,56 sekunder. Det är Melindas tid. B. Säger B. Carlos sprang 700 delar långsammare än Anna. Än Anna, vilken var Carlos? Så Carlos nu. Långsammare betyder mer tid. Där är vi 4,76. Adderar med den här gången istället. Vad blir det? 700 delar långsammare. Så 7 hundradelar. 0,07 betyder det. Så har vi 6 plus 7, det är 13. 8. 14,83 sekunder. För de som är vana vid vertikal, 14,86, addera med 0,07, så har vi 13, 5, det blir 1 där. 14,83, varför blev det 5? 83, förlåt, 1 plus 7 är inte 5, det är 8. 14,83 sekunder. Ska vi titta på C? Vad står det? Dolores sprang 35 hundradels snabbare än Anna. Så vi pratar om Dolores nu. Då har vi 14,76. Snabbare igen, det betyder att det är mindre tid. Så vi måste subtrahera. Vad blir det? Det säger 35 hundradelar. Hundradelar är 2 decimaler, så 35 hundradelar. Vad får vi? Vi har 1 där. Vi har 4. 14,41 sekunder. För vertikal lösning så har vi 0,35. Det är subtraktion. Skriver vi där 1, 4, 14 som vi har sagt där. Man kan skriva sekunder där, sekunder, sekunder här också. Så. D. Vad säger det? Erik sprang. Erik, inte Erik. Erik sprang 82 hundradelar snabbare än Anna. Så, Erik. 14,76. Är det snabbare igen? Så har vi adderar med. Nej, subtraherar med. Det är snabbare. Så subtraherar med. 82 hundradelar. Så har vi 4 sekunder där nu då. Och sen 9. Och sen vi har 13,94. Ska vi titta med vertikal. 14,76. Subtrahera med 0,82. Så har vi 4.
Där har vi Mosellona, så har vi 17, det är 9. Och sen, den här blev 3. Det är därför det blev 13,94 sekunder.